I kvällens Dabrowski, Ann Stenmark talar ut om livet med Ingmar, livet i rampljuset. I Sverige har 600 000 köpt hennes bok, Inte utan min dotter. I Dabrowski berättar Betty Mahmoudi och hennes dotter om flykten från Irak. Dessutom mystisk musik från succéserien Twin Peaks med Julie Cruise. Direkt från Studio 3 i TV-huset, Dabrowski. Välkommen. Och så kommer Claire Wikholm, Ebbe Karlsson och även Claes Malmberg hit lite senare. Om Claes Malmberg hinner, han håller nämligen på att spela Les Misérables på Cirkus här i Stockholm. Jag tycker att Stefan Forkelid har kommit lite lindrigt undan hittills i den här programserien. Så idag tänkte jag faktiskt att du skulle få börja, Stefan. Jaha. Men jag kunde inte bestämma mig riktigt för vad du skulle spela. Så därför tycker jag att du får spela allt ihop på en gång. Allt ihop. Varsågod. Okej. Thank you.
tala om vad de låtarna hette, men du kan väl tala om hur många det var? Ja, jag var 23 tror jag. Egentligen är 10 till, men vadå? Mm. Du får ta dem sen. Ja, för en annan gång. Nu ska jag berätta om en bok som verkligen varit tidernas bästsäljare här i Sverige. Den heter Inte utan min dotter. Och det är kanske konstigt att den har köpts av mer än en halv miljon människor. För den har samtidigt blivit väldigt kritiserad för att vara ovederhäftig och rasistisk. Boken heter Inte utan min dotter och den är skriven av Betty Mahmoudi. Och den handlar om henne själv. Hon är amerikanska. Hon gifte sig i slutet på 70-talet med en iransk läkare som bodde i USA. De fick en dotter tillsammans som heter Matab. Och de var väldigt lyckliga tillsammans. Ända tills en dag när de åkte för att hälsa på hans släktingar i Iran. Då förvandlades plötsligt familjeidyllen till en mardröm när mannen sa att vi ska stanna här för evigt. During the first two months after he told me that I had to stay, I was feeling sorry for myself. I cried a lot, I didn't eat, I lost 54 pounds. I was very, very weak, and I thought that I was going to die. And I think that they were concerned too, but they didn't really care. Probably it would have been better if I died than I'm out of their way. But nobody was willing to help me. Nobody in the family, and they saw what was going on. In fact, they were all guarding me and being his assistants. But one day, I was going to write something, and I couldn't even... I didn't have enough strength to write my own name. And I said, this is it. You know, I'm going to die, but Matab is going to stay in Iran. So I can't let that happen. And I got some inner strength somehow from knowing that she was going to have to stay in Iran without me. And I came up with this plan that I have to help myself because nobody else is going to do it. And this is ridiculous. I can feel sorry for myself forever, but that's not going to solve the problem. So I went to him and I said, okay, you win. I'm going to stay in Iran. I'm going to live here. I'm going to forget about America. And I want to make the best of it. But please help me. You have to help me. And so from that point, from that moment on, I killed everybody in the country with kindness. Your husband beat you up several times very badly. Why did people not interfere when they saw it happen? I think in the beginning, it was like a victory for them that they have this kind of power over an American. After a while, though, like the beating in front of Mamal and Nasreen, that situation, I think, was more because the women are used to it. After the beating, and that was a severe beating, I had, you know, two large hematomas on my head. She came, put her arm around me and said, it's okay, all men are like that. Mamal beats me, Reza beats Essie. You know, all men beat their wives. But, you know, I've never said that all Iranian men beat their wives, but I saw a lot of wife beating in Iran. I find the way you describe the Iranians sometimes very negative. Oh, like not at all. I mean, I have Iranian friends in this country, Iranian friends who come and spend time in my home. And Iranian people in this country who have read my story, and all of our Islamic friends from before this trip that know what happened to me, that knew both of us, think that this is a horrible thing that he did to me. They don't consider it something Iranian. They think it's bad because he did it to me in the name of Islam. And the escape is an example of how Iranian people helped you very much. Is it possible for you to tell about how you escaped? The escape was... When I think back, I don't know how I did it. I know it was because I didn't really know what was going to happen and I had to take it one moment at a time. If I had to do it over again and I knew what it was going to be like, I don't think I could have survived the escape. It was very difficult. I do think Matab came out of the escape stronger than I did, much stronger. And again, that at the beginning of the escape was a time that I hope one day she doesn't regret, and I don't think she will. When I told her, and again I'm talking to a 6-year-old, look, you know, this is, you know, we're going to go to America.
Is this really what you want to do? I think it would be very difficult to ask most six-year-olds if this is what you really want to do. And probably if we do this, you'll never see your daddy again. But she said, yes, that's what I want to do. I mean, she's very determined, always has been, still is, and she doesn't have any regrets over that decision. But we were traveling. Our lives were in the hands of total strangers. And by this time, she was speaking, reading, and writing Farsi. I had learned to speak enough Farsi to communicate one-on-one. But we're with men after we're in the escape process who are only speaking Turkish. So I don't know what's going on. I had heard all these horrible rumors over the time I'd been in Iran about the men in this area are so bad, they rape women and they rob them and they turn them loose in the mountains or they, you know, turn them over to the authorities. And everybody had told me that this is the most dangerous way to get out of the country. Then I was so exhausted at one point that I couldn't go anymore. From my waist down, I had no feeling at all. I was totally paralyzed. And I laid on the mountain, and they kept telling me, 10 more minutes, 10 more minutes. And I couldn't go. And it was so frustrating for me because during the time, all the previous times had flashed in front of my face that I begged people in Iran to give me a chance. I begged them, just give me a chance and I'll carry Mahtab over those mountains. Everybody had told me that the terrain is too difficult for a woman and a child to go. And I said, give me a chance, I can do it. I'll carry her, I'll do anything to get out. And then here I am, 10 more minutes and I can't get up and go. So these men, again, you know, beyond the call of duty, picked me up and carried me. The last 10 minutes, the last way. So it was incredible that they did what they did for me. Jeez. Is this the kind of weather you get here? Doesn't frighten you? It frightens me. Initially, though, this is interesting because when there were thunderstorms when we first came back from Iran, she'd get really scared and be afraid that the bombs were going to come, mm-hmm. because it sounded like the planes and the bombs. You remember the bombs? Mm-hmm. What did you do? Stood in the hallway. You were so small, did you realize how dangerous it was? I don't know. I knew a lot of people got killed. When you were escaping, when you read about it, it's so nerve-wracking. Do you remember how you felt when you were riding on the horse? What do you remember? Crossing the border. Do you remember being cold? Mm-hmm. And hungry? Do you remember any of the men or any of the places we stayed? Mm-hmm. What do you remember about them? I remember the guy who pointed at the ground and said Turkey, and I remember staying in the barn and going to the hotel in Ankara. Were you frightened at that time? Were you never angry with your mother for putting you through all this? Why not? Because she didn't put me through it, my dad did. So what do you think about your father today? Do you remember the good things or do you remember the bad things? Both. Would you want to meet him again? Behind bars. Who is to be behind bars? My dad. You think what he did was so bad? Oh, välkomna, Claire Wikholm och Ebbe Karlsson. Claire, vad gillar du den här boken? Ja, jag tycker att det är... Det har inte mycket med det här att göra som vi sa nu, men jag tycker att hon är någon slags kvinnlig sockerkonny. En riktigt fördomsfull tant som har hamnat på fel ställe. Mm. Det är du, Ebbe Karlsson, förlagschef på Bonnier, som faktiskt har gett ut den här boken. Hur kom det sig? Jag hörde talas om den någon gång 1987 och så fick vi hem ett
ett manuskript som vi läste och så gav vi ut den då 88. Mm. Mm. Varför gav du ut den? Jag tror att den är kolossalt välgjord, professionellt gjord som berättelse. Det är en kvinna som berättar för andra kvinnor om sitt öde. Jag ska ärligt erkänna att, och det är en ganska dråplig historia i och för sig, att jag läste den inte förrän den fanns i översättning. Och att jag då själv tyckte ganska illa om den. Tyckte den var inskränkt och rasistisk. Och det här var på våren 1988 och jag funderade då på att ställa in utgivningen. Men sen blev jag ju inblandad i en slags offentligt gräl eller offentlig politisk debatt. Ebbe Carlsson-affären kanske? Ja, det kallas ibland så. Och då tyckte jag att jag hade redan fått så mycket skit så att det gjorde varken till eller från när jag gav ut den här boken också. Så då gjorde du det och den har alltså sagt något helt makalöst. Det är all time high alltså för vårt förlag. Och jag tycker precis som Claire att den är väldigt fördomsfull och rasistisk. Men spännande. Man måste ju ha respekt för att hon har upplevt det här. Mm. Det och att hon berättar sin story. Och man kan ju inte begära att alla ska berätta stories som passar i sagorna. Men hon måste lida av renlighetsmani. Ja, bland annat. Ja. Jag pratade faktiskt med henne om det också, men hon framhöll alltså väldigt starkt att hon tyckte väldigt mycket om Iranien, men att det var just den här familjen som hon tyckte illa om. Vi ska prata mer om, inte om det här, men om Twin Peaks och andra hemskheter lite senare. Men vi ska återkomma först till Betty Mahmoudi. När hon kom tillbaka från Iran så, sen dess har hon levt väldigt, väldigt välbevakat. Hennes bror bor i huset och hennes dotter har alltid på sig en liten larmknapp när hon går ut och hon har ett annat namn i skolan också. Men nästan med samma när hon kom tillbaka från Iran så började hon skriva den här boken som alltså handlar om hennes egna upplevelser. When I went through the difficult time writing my book, I had to deal with all of these issues and remembering the good times and as well as the bad times. I was able to, for the first time, make myself a really free person, free from this problem. So then when I went on book tour in October of 1987, one of my first book tour in this country, my younger son John had a terrible automobile accident and they didn't think he's going to live. We had 24-hour nursing and it was a very difficult time for all of us, but again, God has been good to us. He spared him and he's doing fine now. So we have had some trauma since we came back, but I think the experience in Iran, no one should ever feel sorry for us, because going through that experience for Mahtab and I both made us stronger individuals and able to deal with life. So, you know, we survived and are survivors, and we can handle anything now. And you're writing a book also? Yes. About what? I'm writing a book about what's happened to my life since I returned. And what has happened? What has happened is that when I came back, I realized that it's difficult for me to get a divorce without giving my husband my address and giving him an opportunity to come here and defend himself in court. I thought that's unfair, and that, you know, I don't want to give it to him. Probably he could search, but I'm not going to make it easy for him. So I think that, and day after day I was contacted by people who had had children kidnapped and taken to another country, that had been married to someone from another country, and by families who have someone held in other countries. So I was spending all my time on the phone trying to talk to these people and just be a listening ear. And I saw that the problem was so widespread, and especially in Europe, decided to write about my life, how these stories have intertwined in my life, and how different countries are dealing with the issues. Because in this country, I got involved politically trying to change the law and address the problem. I think it's a problem that over the last few years has progressed and hadn't been dealt with directly. Ja, det var Betty Mahmoudi. Nu ska vi tala lite grann om konst. Ja. Den här tavlan, Svempa, ja, är du som har målat. Ja. Vad kallar du den? Den blommande orgen. Mm. Du har valt musikmotiv just i den här samlingen. Ja. Hur kommer det sig? Ja. Det är alltså
själva rytmiken. Liksom. Ja, du gillar rytmen? Ja, det gör jag faktiskt. Ja, ja. Du är väldigt intresserad av show och teater och sånt. Ja, det är jag. Varför då? Hasse och Tage? Ja, de tycker jag är så himla roliga på något sätt när de, när de kommer in på scen så här och sjunger och liksom, att man blir en revy hela tiden. Va? Ja. Men det här med färger och sånt, hur länge har du varit konstnär förresten? Oh, många år. Jag tror jag var i 10 år ungefär. Ja. Men inte ända sedan du var liten alltså? Nej, inte sen när jag var så här. Då började jag klottra på sådär. Men nu målar du ordentligt och du målar inte bara. Du gör, vi går vidare och tittar på mer vad du har gjort för någonting. Alltså. Den här katten, är det en katt? Ja, det är en tiger alltså. En tiger? Mm. Som har mässlingen? Ja, det är en sån här som har mässling på sådär. Ja. Ja. Du verkar så, du ger ett intryck av att vara så levnadsglad tycker jag. Jag är så glad att man gör då hönsnät med gips och sånt där. Blöjor och man ska tota ihop allting då. Sen är det tejp runt om då. Tidningspapper och sånt. Svårt. Ja, det är inte svårt men det är lite pillrigt ibland. Mm. Vad är det för övrigt då, bortsett från konsten som du är intresserad av i livet? Ja, det är ju tavlorna också. Mm. Ingenting annat? Jo då. Kärleken? Kärleken och romantik. Jaha. Exempel. Vad gör du med kärleken? Ja, jag säger, ja, vad ska man göra med kärleken? Ja, den är röd kan man säga. Mm. Målar du kärleken på det? Ja, jag målar kärleken. Liksom att jag tänker på kärlekens innersta inne liksom. Mm. Hur kan du måla den då? Jo, liksom att jag tittar mig fram så här, vet du. Och så tittar jag lite närmare så här på den. Och så man till ögonen här, vet du. Det här är alltså kärleken. Ja. Då blir det en katt. Då blir det en katt, ja. Med kärleksfulla ögon. Ja. Men musiken i ditt liv också. Ja, det är mitt liv. Du är medlem sedan 10 år tillbaka i musikgruppen Häggarna. Ja. Som leds av Carlos, som jag inte ska ge mig på att säga vad han heter. Jag kan ju presentera min familj här. Ja, det kan du väl göra. Ja, visst. Varsågod, då går jag undan och lämnar nu dig. Nu presenterar jag alltså för er Häggarna! Yeah. La felicidad, ja, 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 ja. De estar aquí, ji, ji, ji. La fiesta ya empezó, oh, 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 y todo se iba a dar. La felicidad, ya, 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 de estar aquí, ji, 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 ji. La fiesta ya empezó, oh, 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 y todo se iba a dar. Ya le va. På gatorna och torg där dansen går. I denna sommarnatt det bara amor. Ja, månen lyser gul och himlen blå. Våran lycka är att bli två. Kom nära mig och ta mig i din famn. Ge mig en kram och viska över. Yeah.
fiesta ya empezó. Y todo se iba a dar. La felicidad, ya, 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 de estar aquí. La fiesta ya empezó. Y todo se iba a dar. Nej, den här veckan har vi bara kommit på att allting kostar. Ja, det var inget nytt, tycker jag. Men läste du inte DN igår om den nya budgetpropositionen? Nej. Självklart läste jag det. Nej, men statliga verk och företag, de ska få fritt fram och sätta prislapp på tjänster som förr var gratis. Man får ju betala avgifter för precis allting nu för tiden. Man kan ju knappt gå utanför dörren förrän det står en snipig människa där och kräver en på 8,50. Ja, och skulle man mot förmodan få några korvören över och vilja sätta in det på banken, då ska man betala saldoavgift och uttagsavgift och överföringsavgift. Det slutar med att jag är skyldig banken pengar. Jag gör alltid det på något sätt. Se på vad Televerket har gjort med nummerupplysningen. Posten ska vi bara inte prata om. Där kostar ju pengar i princip bara man snyter sig. Ja. Och tänk det här med entréavgifter på krogen. Man ska betala för rätten att göra av med pengar. Det är helt absurt. Finns det? Ja, visst. Det är helt absurt. Jag menar, det är bara en tidsfråga innan varuhusen börjar ta entré. Skulle man då tappa bort kölappen till ostdisken? Jag har straffavgift 1990. Livräddare kommer att, innan de gör mun-mot-mun-metoden, så kommer de att kräva en rejäl kreditupplysning. Ja? Minsta betalningsanmärkning så är det bara att dö. Ja. Och då börjar det verkliga helvetet med gravstenar, kremering, kaffe med dopp. Jag menar, det kostar minst 50 000 spänn bara att dö ifrån det här snikna jordelivet. Ja visst, inte så konstigt att på Nya Zeeland där de bara med kister som man skruvar ihop själv. Kanske något för Ikea. Mm. Likkistan slappa. Med svepningar från hennes Maurits. Ja, det kommer inte att bli gratis att ha kul heller. Med mysmoms. Och skulle man sen vilja gå till en dansrestaurang och ragga, då får man väl sätta in pengar någonstans för det med. Köntagarfonder. Mm. Ja, men vår poäng är bara den att den här nya snikenheten, den håller på att sprida sig som ett virus genom hela samhället. Mm. Till och med privatlivet kommer att förgiftas. Ja, och vi har gjort en liten upplysningsfilm om hur det här kommer att sluta. När alla tjänster kostar pengar. När man får betala för allting. Money.
det kan väl inte vara någon som har missat att det går en tv-serie som heter Twin Peaks just nu på måndagskvällar i kanal 1. Den här serien den handlar om en småstad där en ung vacker flicka mördas. Hon heter Laura Palmer och den stora frågan är då, vem mördade Laura Palmer? Den är väldigt speciell den här serien och det beror antagligen mycket på att det är regissören David Lynch som har regisserat den. Julie Cruz heter en sångerska och skådespelerska som har fått sitt stora genombrott. Det är nämligen just nu, för det är nämligen hon som sjunger Twin Peaks-musiken. Och hon kommer också så småningom att få en större roll i serien. Vem mördade Laura Palmer? Jag tror det är polischefen, för han är mest hygglig. Den här FBI-agenten, tror jag. Jag tycker det är väldigt virrigt. Jag tycker det kan vara vem som helst. Kanske lastbilschauffören. Ja, jag tror det är Leo, för han verkar mest skum. Han hade ju varit ute den kvällen. Och han hade blod på skjortan.
Ja, det måste vara han. Men det är väl den man minns då, annars oregel. Den psykopatiska doktorn. Ja, jag tror att det är hotelldirektören, för det är en riktig snusgubbe. Jag chansar på att det är doktorn. Jag vet inte. Får vi fråga polisen om? Ja, jag tror faktiskt Hasse Holmér och grabbarna skulle klara det bättre. För det är nästan en fördel om man inte är så professionell i såna här frågor, tror jag. Nu kör vi. Ja, Claire, vem var det, tror du? Allihop. På ett psykologiskt raffinerat sätt. Men så där på riktigt, med ett vapen. Om det nu var med ett vapen. Du då, Ebbe? Ingen gissning. Vad tråkiga ni är. Ja, det är. Om du skulle vara någon i serien, vem skulle du vara då? Ja. Det som gör serien så vansinnigt bra är ju att den är oförutsägbar. Och då är det säkert lösningen också oförutsägbar. Mm. Mm. Men ni är ju båda två väldigt fascinerade av deckare. Och jag vet att du, Claire, älskar också såna här fruktansvärda skräckböcker, Stephen King och sånt. Hur kan man gilla det, undrar jag? Ja, det har jag frågat mig. Jag är pervers. Punkt slut. No. Nej, jag vet inte, men det kan vara att jag är faktiskt ganska icke-våldsbenägen och rädd för våld och rädd för död. Men det är sånt att det är väl kanske en besvärjelse. Jag brukar gå ut när det är såna här hemska scener. Jaså? Jag går ut och gömmer mig i köket eller går in och ser när det är över. Men ändå gillar du det. Fast du, ja, det är bättre att läsa, men då kan man ju bläddra förbi när det är läskigt. Mm. Men jag har själv oerhört svårt att förstå det. Jag avskyr själv just när det är spännande och framförallt när det är hemskt. Så att jag undrar... Men jag vill bli... Jag tror också att det att man vill bli lurad, överraskad. Att... Åh, nej men oj! Någonting som ska, att det ska hända någonting, att man läser om någonting som man inte har väntat sig. Mm. Och det är verkligen det som är roligt med Twin Peaks också. Att, det är inte klokt. Det bryter mot alla regler för både deckare och tv-serier. Mm. Till exempel man får som... I något avsnitt så slutade det med att den här killen, Cooper, kommissarien, eller FBI-killen, han hade drömt. Och så sa han, jag vet vem mördaren är. Och så slutar avsnittet. Och sen börjar nästa avsnitt med att de frågar, men vem var nu mördaren? Ja, det har jag glömt. Och det är liksom att bryta mot varenda regel. Va? Ja, jag som känner många poliser, jag tycker det verkar ganska normalt. Hörru, du ska ge ut en deckare i vår. Ja, det är väl en thriller snarare än deckare, men en slags deckare, ja. En nyckelroman? Ja, i någon mån, ja. Som handlar om Sverige? Den utspelar sig i Stockholm på hösten 1989. Mm. Men det är ju en roman, så det är ju påhittat, vända ord. Kommer folk att darra inför dess utgivning? En del blir nog jävligt sura och andra blir roade, skulle jag tro. Hoppas jag. Ja, det är ingen idé att fråga dig mer, för du har försökt och du avslöjar ingenting mer. Nej, det. Men det hör ju till pjäsen att jag ska försöka göra det märkvärdigt. Så hoppas jag att förlaget tycker att jag är ännu mer märkvärdigt. Att du var besatt av Palmemordet är ju ingen nyhet för folk. Men att även du, Claire, efter Palmemordet satt igång med väldigt intensiva spaningar. Det tror jag inte folk i allmänhet känner till. Usch, jag hade inget att skämta om. Nej, det är det inte, men du gjorde det. Ja, spaningar och spaningar. Jag måste säga att jag var väldigt insatt. Mm. Men gick du inte dit med måttband? Du följde väl oerhört noga? Ja, nej, måttband hade jag inte, men jag gick alla vägar och jag tittade runt om och jag tyckte att polisen hade inte gjort ett gott arbete. Det var jag mycket besviken på, faktiskt. Jag såg att, om man ska tala om det, alltså jag tycker man kan skämta om det här därför att det är nu så långt borta. Och jag brukar säga att endast i satirens form blir verkligheten fullt begriplig. Jag såg att de efterlyste vittnen. Mm. Och jag väntar mig då med min elaka hjärna att de också skickar ut en polisbil och spärrar av mordplatsen. Att ni sitter här, det är ju inte bara för att ni båda gillar deckare och har varit besatta av att lösa Palmemordet, utan det är faktiskt också för att ni är gamla kompisar. Och då undrar jag, Claire, är vi ända från 60-talet i Malmö. Hur är det då när Ebbe Carlsson blir Ebbe Carlsson med hela svenska folket och faktiskt paria och persona non grata? Skäms du för att vara kompis med honom då? Hon är ordförande i min fanclub. Alltså. Nej, det gör jag inte alls. Nej, men Ebbarna är min gamla kompis. Sen måste jag säga att det finns ju... Vi pratar inte om...
Jag är inte intresserad av teater, vi talar inte om teater. Nej, vi pratar inte om Claire är inte intresserad av kalkyler på bokutgivning, vi talar inte om kalkyler på bokutgivning. Sen var jag inblandad i ett offentligt ståhej, vi talar inte om det, vi talar inte heller om när hon gjorde adventskalenderna. Men vi har liksom annat att prata om. Jag tror för min del att på något sätt, och det har jag haft anledning att testa då, att vänskap är någonting man bestämmer sig för. Antingen är man polare eller är man inte det. Och man kan liksom inte varje dag hålla på och ge betyg och göra såna här 10 topplistor. Mm. Det funkar bra sedan länge. Varför kallar du Ebbe för Ebbarna? Ja. Det är nästan en snuskig historia. Det får du berätta själv. Jag hade en polare som var Djur Kand och Fil Kand. Mm. Och då döpte Claire honom till Kandidaterna. Mm. Och sen mig till Ebbarna. Men det är nu 20 år sedan och han är minst docent, så att jag vet inte vad vi ska... Vad det blir nu. Nej. Claire, vi måste också tala om det här med hund, för det är ju så att du har ju... Vad är det du brukar säga? Du har... Jag har inget liv, jag har hund. Ja, just det. Kan du inte förklara vad det innebär? Nej, då. Nej, det är väl bara att jag har aldrig haft hund. Jag har haft katt. Men hund har jag aldrig haft. Jag visste inte att det var så jobbigt som det var. Att det var som att få ett litet barn som aldrig växer upp. Och dessutom är det en sån här... Det stod redan... När jag läste om rasen så stod det ingen latmans hund. Alltså. Och det är det inte, för att det här djuret ska helst springa 3 timmar om dagen. Det syns på dig faktiskt. Ja, jag har blivit smal av hunden. Vad är det för ras då, kanske säga? Det är en faraohund. Mm. Väldigt skinkig och fin. Ja. Vad är ditt förhållande till hundar? Ja, jag gillar barn och hundar och mitt problem är att jag gärna vill bråka med hundar. Jag försökte leta reda på en hund och ta med mig hit ikväll, för den har jag nämligen lärt att skälla när man säger Carl Bildt. Men hunden i fråga är polishund i Norrköping, så han är upptagen ikväll. Tack. Att du inte tog med honom. Ja, han är en hygglig hund. Han kunde även äta glass långsamt och sa man försiktigt glass. Mm. Men det här med hundar tycker jag tycker det verkar oerhört trevligt att ha hund. För att man kommer i kontakt med folk så bra, ja. Man inte går med hunden. Jag är faktiskt en ganska blyg människa och har, har svårt att prata med främmande människor. Jag blir väldigt generad och tycker det är jobbigt. Men... Det är så bra med en hund, för att jag har blivit så social. Man träffar andra hundägare och så står man, och man behöver inte ens titta på den på hundägaren, utan man tittar på sina hundar, sen så kan man prata om krisen i Mellanöstern eller vad som helst efter att man liksom har gått igenom Stigman. Kön och ålder och sånt där på hunden och rasegenskaper och allt möjligt sånt där. Jag pratar inte om sånt. Ja, hundar är häftiga. Ja. Och det. Men du ska inte skaffa hund. Ja, jag bor i innerstan så det går inte. Och dessutom så har vi hundförbud på jobbet. Och hur skulle det se ut om chefen släpar dit en rottweiler? Det skulle inte gå. Nej. Men jag skulle gärna vilja ha en rottweiler. Jag blev väldigt förvånad när jag träffade dig här ikväll, Ebbe. För det var nämligen så att jag sa att Ann Stenmark kom hit ikväll. Mm. Vem är det, sa du då? Jag tror att du är rätt ensam om att inte veta vem Ann Uvhagen hette hon ju på den tiden när Ingmar Stenmark träffade henne, och det minns väl alla hur det var då. Det var nästan som när kungen träffade Silvia. Det var otrolig pressuppvaktning och fotografier på Ann med flätor och neddragen luva. Och de var nästan förföljda. Och av någon anledning så blev den bilden som presenterades av Ann Stenmark, som hon ju hette när hon gifte sig med Ingmar. Den bilden som presenterades av henne, det var ingen vidare snäll bild. Jag vet inte riktigt vad det berodde på. Men jag mötte i alla fall Ann för en tid sedan i Paris. Och då pratade vi om det. När du träffade Ingmar Stenmark, minns du hur det var då när ni gick ut i pressen första gången och berättade att ni var ett par? Det var januari 81 var det. Ja, det... Jag vet inte hur jag ska beskriva det. Det var en stor omvälvning, kan man säga. Det som skedde just den dagen, det var det. Du måste ju ändå ha varit lite förberedd på att det här skulle väcka ett visst rabalder. Det var jag faktiskt inte. Jag menar, även om flera hade sagt till mig att jag måste vara beredd på att det kommer att bli väldigt... jobbigt och mycket ståhej. Jag trodde inte på det. Jag trodde absolut inte på det. Och när det då stod, jag vet inte hur många, 20-30 journalister och fotografer och allt det här, då tänkte jag att det här är inte sant. Det hade jag liksom aldrig kunnat drömma om att det var. Och sen så, ja, det som kom efter var ju då
som en lavin som sattes igång. Det var ju... Vad tycker du själv om den bild av Ann Uvhagen som fanns i pressen? Det var väl så att innan jag kom in i bilden så att säga, så var ju pressen van vid att ha Ingemar mer för sig själv. Han var jämt tillgänglig när de behövde ta bilden, de behövde fråga någonting, och även kanske på kvällarna att de eftermiddagen då alltid fick sitta kanske och prata med honom och sova. När sen jag då kom in så att säga i bilden då, då blev det ju så att det var ju naturligtvis helt naturligt att vi ville vara för oss själva, va? Att man drog sig undan. Ofta var det också så att drog man sig undan, drog man sig inte undan, så fick man inte vara i fred. Ann eller skidorna, nu får Ingemar välja, det var en rubrik. Det är ju väldigt hårt tycker jag av tidningen att skriva någonting så. Jag menar, det visar ju bara att de undrar inte honom något privatliv alls. Utan han ska vara en maskin då som bara ska tillfredsställa publiken och åka skidor. Och jag menar, även han har ju rätt till ett privatliv och ha en flickvän. Men svenska folk var ju van vid att han vann och vann och vann. Och journalisterna hade honom alltid till hands när de ville och... Det blev naturligtvis annorlunda när vi träffades, va? Jag menar, det spelar ingen roll om det är han eller jag. Det är, även andra is, men det är ju samma sak där, va? Att idag tror jag är det väl mer accepterat det här att idrottsmännen har med sig sina fästmör och flickvänner och fruar. Men då var det ju inte alls vanligt, va? Och Ingemar var väl den första inom skidcirkusen som hade en flickvän med sig. Idag är det ju väldigt vanligt, det är ingen som säger någonting. Ann släpper inte sitt guldägg utom synhåll. Så var det ju inte. Det var det ju inte. Jag menar, de tror ju att det bara är jag då som höll i mig. Men kanske Ingemar också inte ville. Han kanske inte heller hade lust. Men det är ju ingen som funderar över. Så jag menar... Men det är rätt elakt, för det antyder på något sätt sitt guldägg, va? Det antyder på något sätt att du tog honom för pengarna. Ja, det är väl fel. Jag menar ju... ska man säga... Då, när vi träffades, va, så... Jag menar, för det första visste jag inte om han överhuvudtaget hade några pengar. Va, och för det andra så var det den stora kärleken. Det var det faktiskt. Hur påverkade alla skriverier dig och Ingemar? Ja, jag menar... Det är naturligtvis stora påfästningar i ett förhållande. Att hela tiden vara påpassad, inte bara av massmedia och press, utan även andra människor. Va? Att aldrig få vara i fred, va? Alltid vara jagad. Och alltid vara uppmärksammad, alltid folk titta efter. Då funderade man inte så mycket på mer än att man tyckte att det var oerhört jobbigt. Va? Men menar du att om ni hade varit gifta under ett skede när inte hans karriär hade varit så intensiv och ni hade inte varit så påpassade, så kanske ni hade varit gifta än idag? Ja, det är domöjligt. Det vet man ju inte. Men, det är ju ett fruktansvärt pris att betala för framgång. Ja, det är det. Men jag menar, det är så med alla toppidrottsmän. Jag menar, det är inte bara jag som... har varit i den situationen, utan även många andra flickor med mig. Va? En sak som är väldigt påfallande, det är om man jämför Björn Borgs skilsmässa, där det bara är elände, med er skilsmässa, där ni i princip firar jul och midsommar tillsammans fortfarande. Hur kommer det sig? Ja, vi är ju väldigt goda vänner fortfarande. Vi kan väl säga att han är fortfarande min allra bästa vän. Vi umgås, kan man säga, ungefär som förut. Och... Sen har vi ett litet barn tillsammans också, va? Men jag tror oavsett om vi hade haft eller inte, tror jag fortfarande att vi hade varit väldigt fina vänner. Hur kommer det sig? Det är väldigt ovanligt. Ja. Ja, jag skulle tro under de här åren så utvecklades samtidigt en väldigt djup vänskap mellan oss, va? Som jag tror kommer att bestå jämt. Och dessutom är Ingemar en väldigt fin människa. Och han har alltid ställt upp i alla lägen. Och så att, vi har det bra tillsammans fortfarande.
Ja, just nu sitter Ingemar med lilla Nathalie faktiskt och tittar på det här. Vad tror du de tycker? Ja, det får jag veta sen. Ja. Det var en väldigt tjusig miljö som vi var i när vi gjorde den här intervjun. Det var på en fin antikmässa i Paris. Mm. Vad gjorde du där egentligen? Ja, egentligen var jag där för att titta på antikviteter och konst. Ja. Hur har du fått ett så starkt intresse för det? För det har du. Ja, det började kanske under skoltiden. Jag var väldigt intresserad av historia. Och tyckte det var intressant. Och framförallt då från medeltiden och framåt. Va? Och jag var fascinerad av kungahusens intriger och öden. Och hur man framförallt under 1600-1700-talet byggde vackra slott. Och till de här vackra slotten så gjorde man då, eller hantverkare framställde vackra möbler, konsthantverk och vacker konst skapades. Så att, det är just 1700-talet som du är mest intresserad av. Du håller till och med på att inreda ett helt hus enbart i 1700-talet. Ja, jag försöker i alla fall. Till och med barnkammaren. Ja, allting ska jag försöka hålla i gustaviansk stil och även motsvarande då Louis XVI som är franska motsvarande stil. Men går du var där? Kan unga leka där och sådär? Ja, det, visst går du vara där. Köper du bara antikviteter eller handlar du? Tjänar du pengar på det också? Nej, jag samlar mest till mig själv. Det händer väl att man säljer någon sak som man kanske vill byta ut eller så, men det jag samlar just nu, samlar till mig själv och sen får man se i framtiden vad det kan bli. Men du har eventuellt planer på att ändå jobba med någonting som har med det här att göra? Ja, någon affär vet jag inte direkt om jag tänker öppna, men jag vill gärna ägna mig åt konst och antikviteter i framtiden på ett eller annat sätt i alla fall. Något som väldigt många undrar över nu som har läst senaste veckans löpsedlar, inklusive mig själv, det är: vem är din nya kärlek? Ja, vem det är. Men den här bilden som är på löpsedeln, va? Den mannen känner jag faktiskt inte. Jaså? Men du är ju bevisligen på en bild tillsammans med honom. Nej, jag var på ett galleri för några veckor sedan och den här mannen är galleriägare och jag träffade honom kanske en halv minut och de tog en bild av oss tillsammans. Jag kommer inte ens ihåg vad han heter. Jag har sett honom här. Det är den bilden de har satt in, va? Så att jag känner inte honom i fråga. Men det är alltså inte en eller annan då? Det avslöjar jag inte. Jag trodde väl inte att du skulle göra det heller. Den här antikmässan där vi träffades, det är den finaste antikmässan i hela världen. Och den sker en gång om året. Och vartannat år? Vartannat år. Och nu ska vi visa några av rariteterna som finns på den här mässan, eller som fanns där just då. I år kunde man till exempel köpa den här tjusiga 1700-talssängen för 17 miljoner. Spelmannen här är gjord av kilovis med guld och utsmyckad med flera hundra diamanter. Den är faktiskt nygjord, men den fick vara med i alla fall. Det kostar 10 miljoner kronor. Och så mässans raritet, en jordglob från 1500-talet. Den kostar 30 miljoner. Det här är det rena reapriset på ett skåp från 1600-talet. 3 miljoner bara. Och så den här skålen från 1400-talet, 13 miljoner. En oerhört vacker mini-arena med en massa fina detaljer. Den är faktiskt också nygjord. Det fanns lite nygjorda grejer där. Det blev jag lite besviken på. Nej, 9 miljoner kostade den i alla fall. Och så kunde man fynda, då kunde man köpa ett par ljusstakar för en tusenlapp. Men de var inte så gamla förstås. Ja, jag tänkte jag skulle i dessa tider av civil olydnad så tänkte jag att jag skulle göra detsamma. Jag tänker nämligen hylla den svenska rockeliten och då speciellt en utav dem, nämligen Peter Lemark. Ja, jag har just gått av. Jag har just gått av på mitten. Herregud, nu är jag två. Jag har en vän. Jag kallar honom Sven. Ni tycker väl att jag är bäng, men han står här strax bredvid. Det känns så svårt min vän att just ha blivit två.
Men det värsta är trots allt sättet som vi pratar på. Gudditum datatum dejtan, tutatatum dejtan. Gudditum datatum dejtan, tutatatum dejtan. Finns här ingen talpedagog. Välkommen Claes Malmberg. Du hann, du ser lite svettig ut. Ja, jag hann. Det var duktigt gjort. Ja. Får man vara så här elak? Det var inte elakt. Jaså, tycker Nej, inte så där väldigt. Nej, men får man vara elak då om man nu vill vara det? Ja, det tycker jag. För det har ju varit en debatt nu på senaste tiden. Får man göra nya texter till välkända låtar utan att fråga om lov? Ja, det tycker jag att man får. Jag hoppas verkligen att man får det. Men samtidigt hoppas jag också att det blir någon slags... De kommer till skott någon gång så att det är någon som blir stämd eller någonting. Så att de får liksom ett domstolsutslag på detta så att vi kan... För de har gjort det alla tider, men hur många som helst har gjort det. Vad tror du det beror på då? Att vissa, till exempel Lorry vet jag, gör en Diggiloo-Diggiley-version som de eventuellt blir stända för. Mm. Och det var någon version av Lassie som heller inte var populär. Men den konflikten är visst bilagd nu. Alltså, vad beror det på att vissa... Nej, de är väl känsliga. Jag är den där jag kan tänka mig att de är. Och så att de saknar en viss form av självdistans och humor. Det är den där jag kan komma på. Därför att... Jag menar, så länge man inte går till våldsamma personangrepp som liksom är över gränsen eller att man säger osanningar och sånt där, så tycker jag liksom att man måste ha rätt att skoja om det. Speciellt när det är så stora artister som det är frågan om. För jag menar, man hoppar aldrig på någon liten artist som säljer liksom 2000 singlar och sånt eller LP-skivor. Är Björn Afzelius känslig? Nej, det tycker jag att han är faktiskt. Jag tycker att han honom får man skoja med. I tv får man ju dessutom parodera hur man vill faktiskt utan att fråga om det. Ja. Så varsågod, sjung. Ja. Där, förlåt. Där, okej, men det går lika bra det. Ingen människa tycker jag är sexig. Ingen människa tycker jag är kul. Nej, alla människor tycker jag är kaxig. Alla människor tycker jag är ful. Och det är inte särskilt roligt att vara så tråkig som jag. Men jag håller det för ganska troligt att jag lär mig att sjunga en dag. Tack, tack Claes Malmberg. Nu hinner vi inte mer idag. Nästa vecka, då går jag på bröllop i Jemen, det här märkliga landet där alla tuggar katt. Och så kommer äntligen Jan Malmsjö och After Dark-stjärnorna Christer Lindarw och Lasse Flinckman. Och så möter jag Leila Kay som är tillbaka igen och som talar ut för första gången. Hej då!
the farm. And the escape is an example of how Iranian people helped you very much. Is it possible for you to tell about how you escaped? The escape was... When I think back, I don't know how I did it. I know it was because I didn't really know what was going to happen, and I had to take it one moment at a time. If I had to do it over again and I knew what it was going to be like, I don't think I could have survived the escape. It was very difficult. I do think Mahtab came out of the escape stronger than I did, much stronger. And again, that at the beginning of the escape was a time that I hope one day she doesn't regret, and I don't think she will. When I told her, and again, I'm talking to a six-year-old, look, you know, this is, you know, we're going to go to America. Is this really what you want to do? I think it would be very difficult to ask most six-year-olds if this is what you really want to do. And probably if we do this, you'll never see your daddy again. But she said, yes, that's what I want to do. I mean, she's very determined, always has been, still is, and she doesn't have any regrets over that decision. But we were traveling. Our lives were in the hands of total strangers. And by this time, she was speaking, reading, and writing Farsi. I had learned to speak enough Farsi to communicate one-on-one. But we're with men after we're in the escape process who are only speaking Turkish. So I don't know what's going on. I had heard all these horrible rumors over the time I'd been in Iran about the men in this area are so bad, they rape women and they rob them and they turn them loose in the mountains, or they, you know, turn them over to the authorities. And everybody had told me that this is the most dangerous way to get out of the country. Then I was so exhausted at one point that I couldn't go anymore. From my waist down, I had no feeling at all. I was totally paralyzed. And I laid on the mountain, and they kept telling me, you know, I'm going to die, but Mahtab is going to stay in Iran. So I can't let that happen. And I got some inner strength somehow from knowing that she was going to have to stay in Iran without me. And I came up with this plan that I have to help myself because nobody else is going to do it. And this is ridiculous. I can feel sorry for myself forever, but that's not going to solve the problem. So I went to him and I said, okay, you win. I'm going to stay in Iran. I'm going to live here. I'm going to forget about America. And I want to make the best of it. But please help me. You have to help me. And so from that point, from that moment on, I killed everybody in the country with kindness. Your husband beat you up several times very badly. Why did people not interfere when they saw it happen? I think in the beginning, it was like a victory for them that they have this kind of power over an American. After a while, though, like the beating in front of Mamal and Nasreen, that situation, I think, was more because the women are used to it. After the beating, and that was a severe beating, I had, you know, two large hematomas on my head. She came, put her arm around me and said, it's okay, all men are like that. Mamal beats me, Reza beats Essie. You know, all men beat their wives. But, you know, I've never said that all Iranian men beat their wives, but I saw a lot of wife beating in Iran. I find the way you describe the Iranians sometimes very negative. Oh, like not at all. I mean, I have Iranian friends in this country, Iranian friends who come and spend time in my home. And Iranian people in this country who have read my story, and all of our Islamic friends from before this trip that know what happened to me, that knew both of us, think that this is a horrible thing that he did to me. They don't consider it something Iranian. They think it's bad because he did it to me in the... Tala om vad de där låtarna hette, men du kan väl tala om hur många det var? Ja,
var 23 tror jag. Egentligen är 10 till, men vadå? Mm. Du får ta dem sen. Ja, för en annan gång. Nu ska jag berätta om en bok som verkligen varit tidernas bästsäljare här i Sverige. Den heter Inte utan min dotter. Och det är kanske konstigt att den har köpts av mer än en halv miljon människor. För den har samtidigt blivit väldigt kritiserad för att vara ovederhäftig och rasistisk. Boken heter Inte utan min dotter och den är skriven av Betty Mahmoudi. Och den handlar om henne själv. Hon är amerikanska. Hon gifte sig i slutet på 70-talet med en iransk läkare som bodde i USA. De fick en dotter tillsammans som heter Mahtab. Och de var väldigt lyckliga tillsammans. Ända tills en dag när de åkte för att hälsa på hans släktingar i Iran. Då förvandlades plötsligt familjeidyllen till en mardröm när mannen sa att vi ska stanna här för evigt. During the first 2 months after he told me that I had to stay, I was feeling sorry for myself. I cried a lot. I didn't eat. I lost 54 pounds. I was very, very weak, and I thought that I was going to die. And I think that they were concerned too, but they didn't really care. Probably it would have been better if I died than I'm out of their way. But nobody was willing to help me. Nobody in the family, and they saw what was going on. In fact, they were all guarding me and being his assistants. But one day I was going to write something, and I didn't have enough strength to write my own name. And I said, this is it. I kvällens Dabrowski, Ann Stenmark talar ut om livet med Ingmar, livet i rampljuset. I Sverige har 600 000 köpt hennes bok, Inte utan min dotter. I Dabrowski berättar Betty Mahmoudi och hennes dotter om flykten från Irak. Dessutom mystisk musik från succéserien Twin Peaks med Julie Cruz. Direkt från Studio 3 i TV-huset, Dabrowski. Välkommen. Och så kommer Claire Wikholm, Ebbe Karlsson och även Claes Malmberg hit lite senare. Om Claes Malmberg hinner, han håller nämligen på att spela Les Misérables på Cirkus här i Stockholm. Jag tycker att Stefan Forkelid har kommit lite lindrigt undan hittills i den här programserien. Så idag tänkte jag faktiskt att du skulle få börja, Stefan. Jaha. Men jag kunde inte bestämma mig riktigt för vad du skulle spela. Så därför tycker jag att du får spela allt ihop på en gång. Allt ihop. Varsågod. Okej.